sekunder. Bakom honom har vi sedan Roger Bergman som följde av Fredrik Florén som nu ligger på 9:e plats. Tommy Sundqvist och Fredrik Isaksson. Fredrik Isaksson är för gifto, vi ska se. 17 sekunder före man gör något på fjärde plats. Att någon vill ha på fjärde plats. 11, Patrik Bodén. Björn Engman. 9, Fredrik Bodén. 8, Roger Bergman. 7, Rickard Malmlöv. 6, Tommy Boström. 5, Martin Slagbrand. 4, Magnus Björndal. 5, och så har vi på tredje plats Fredrik Isaksson. Tommy Sundqvist. Hej! Ja! Du är alldeles skakig. Ja.
Stoppar hem. Bra final. Det är bra du. Ja, fan då. Fan Isaksson, det här är ju jobbigt till nästa år. Nu måste vi kissa på dig nästa år. Vi har ju för sig junior. Ja, nu får ni hjälpa mig. Vem som är bästa junior? För då har jag inte kommit ihåg att ta ut. Robert Forsberg. Det är han, ja. Vad var det som jag misstänkte? Jag är rätt ung. Juniorer. Han ser bara ut som en gammal. Nej, fan är det bra. Nej, det är inte det. Är det någon junior som känner att han är... Felix då? Felix högst. Felix, han är 37. Vad har vi för juniorer? Ja, Victor och jag. Är det bara Victor och Felix? Kom du sist. Okej. Ja, men då är det Felix. Åström då? Nej, Åström pratar inte. Alexander, vad var du han då? Men du, Alexander... Åström. 33 va? Alexander Åström är 33. Ja, det var han. Han har fare. Nej. Det är han. Han är inte blyg. Men du måste ropa. Ja, men du måste. Det hade också varit svårt att leva. Det var inte så mycket mer motstånd. En applåd. Ja, bra, tack.